Diktsamling Sent på jorden av Gunnar Ekelöf, uppläst av mig, Nanna Karlstedt. Dikter skrivna 1927 till 31, Stockholm 1932, Bonniers förlag. Securor Imperium, Magne Cupido Tuum. Blommorna sover i fönstret och lampan stirrar ljus och fönstret stirrar tanklöst ut i mörkret utanför. Tavlorna visar själlöst sitt anförtrodda innehåll och flugorna står stilla på väggarna och tänker. Blommorna lutar sig mot natten och lampan spinner ljus. I hörnet spinner katten yllegarn att sova med. På spisen snarkar kaffepannan då och då med välbehag. Och barnen leker tyst med ord på golvet. Det vita dukade bordet väntar på någon vars steg aldrig kommer uppför trappan. Ett tåg som genomborrar tystnaden i fjärran avslöjar inte tingernas hemlighet, men ödet räknar klockans slag med decimaler. Flaggprydd sång. Morgonen vaknar blåögd och vinden öppnar fönstret för himlen bland vita mål med fladdrande gardiner. Utanför kvittrar fåglarna, pärlband i buskarna som knoppas och regndropparna glittrar som pärlor i det gröna gräset medan solskenet vältaligt berömmer de rodnande blommorna. Och trädernas händer välsignar stilla dagsljuset som lånar allting lugn och skönhet medan tysta svalor jagar evighetens insekt i den osynliga luften och solen spelar och sjunger guld, guld och hela den klara blå himlen i lungorna. Oktoberspegel. Nerverna gnisslar stilla i skymningen som flyter genom fönstret grått och sakta. De röda blommorna värker stilla i skymningen och lampan sjunger ensam i ett hörn. Tystnaden dricker det stillsamma höstregnet som inte längre gör grödan något gott. De knäppta händerna värmer varandra, de stela blickarna falnar i glöden. Osynlig närvaro. Gryningen kom med brusten blick. Fönstret stirrade länge i ögonblicket som föll bort då väckarklockan ringde. En gäspning släpade sig över golvet och drunknade i lavoaren. Vinden öppnade badrumsfönstret. Gardinen dansade på tvären. Där ute drack vattendropparna ljus i dimman som speglade gatuförsäljarnas osynliga rop. Och de stora svarta träderna liknade ljudlösa rop med armarna i luften. Ekvation. Endast sanning kan förklara dina ögon som sprider stjärnor över himlavalvet där molnen betar på en äng av toner. Och blommor som slår ut ur intet i dina ögon som förenklar ödet. Och stjärnorna som flyger ut ur kupan i himlens stora glasblå väntsal förklarar sammanhanget mellan dig och ödet. Korollarium till skymningen. Jag ser inte längre mina egna ögon.
men svårmodet betraktar skymningen som flyter in genom fönstren som öppnar världen, där nattens mörkblå översvämning förskingrar himlens klarhet, vars horisont försvinner med min personlighet och hypoteser, tills luften blir så klar att jag kan se ända till stjärnorna. O, måtte min trötthet, som sedan länge halvklädd ligger utsträckt på den sedan länge ostädade sängen, förevigas och mer och mera sällan väckas till liv av livet som allt mindre ofta minskar. Den stora vissheten att allting stort är stilla, tron att min vilja dött och döden är min vilja. Romeo och Juliet. Ridån föll över skogen som blev svart och tyst som evigheten. Från olika väderstreck hämtade vinden fragment av nattliga samtal. De böjde sig sakta ut över den vittrade balustraden, vars pelare sentimentala klängrosor ornerade, och såg sin spegelbild i vattnet, vars lugn speglade stjärnhimlens, och lämnade terrassen flytande i världsaltet som en balkong. Nattvinden viskade en outsäglig ömhet i kulissen. Min egen längtan sträckte händerna mot dina bröst, reste sig sakta, styvnade och sönderslet mitt minne, medan vi sakta föll emot varann i mörkret, länge och viljelöst, utan att någonsin träffas. Älvornas kör, då njutningen försvunnit under sömnens vita dimmor, försvunno även de som om de drömt det hela. Kan någon säga vad de båda sökte i den mjuka bädden, över vars spindelvävda spetsar daggen glittrade? Älvdrottningen, kanske en blå blomma eller en lång resa, med båda ögonen slutna och sju fingrar på hjärtat. Klassiskt mästerverk. Proserpina. Jungfruligt tomma speglar mina ögonvärden. Oändlighetens ormar slingrar vita kring min hjälm. Och mina dödsbleka höfter är dolda i molnens fotsida beklädnad. Ge mig ditt öga, vandrare, att blända med min skönhet. Och innan morgonstjärnans eld förseglar våra läppar, ska nattens amnesti bli din för evigt. Vandraren, i drömmen såg jag sanningen, men mörkret slocknade och nyfött lockade mig hoppet fram till morgondagen. När sedan ljuset vaknade var ingen där. Kör. Så har det alltid varit, så skall det alltid vara. Till dess den sista människan drömmer eld och allt är slut. Tills vi gör uppror emot allt för att förinta oss själva. Bryter oss ut ur cirkeln och avviker från verkligheten. Och andas in så djupt att vi förlorar medvetandet. Så djupt att hela Vintergatan strålar i lungorna, för att försvinna i nordost med lugnt ansikte. Böljeslag. Blå är mina önskningar. Blå är himlens och havets önskningar. För hårt är människornas liv för mig. Jag trivs bland musslorna och tången. Mina stränder är havets halsband
och havet andas lugnt och rasslar sakta med alla sina vackra kiselstenar. I molnena spelar en osynlig stråkkvartett med färger och solen dör som en svan av ljus. Kanske någon ger mig fåglar att flyga med i solens röda kölvatten där min fosforstjärna darrar. Om jag väntar kanske någon förvandlar mina önskningar till raketer och låter dem explodera bredvid ett moln långt borta. Då skulle blåa stjärnor sakta regna ner i den röda kvällen. Blå är mina önskningars stjärnor. För hårt är människornas liv för mig. Skymning. Pärlemorkvällen djupnar som ett snäckskal i havet och alla världens länder ligger fjärran under aftonmolnens gyllne bränning över horisonten framför mig och bakom sjunger grodvårtorna i träsket som små klockor. Fåglarna somnar djupt i himlens vita dun som vinden skakat ut över sovande vatten. Drömmarna sover redan och blommorna somnar in i kvällens lugna andetag som kommer med kornknarrens stillsamma vaggsång och syrsornas spådomar medan den långa skymningens halvslutna ögonlock och gräsets svarta ögonfransar stilla speglar sig i vattnet. Albumblad. En natt för länge sedan och utan stjärnor smekte varma händer dina vackra stjärnor och din röst som gick över bergen. Eller kanske en röst som någon gått ifrån och som inte återfann sin strupe. Det outsägliga begäret efter ett slut. Åt vilket eldar brann på bergernas toppar och glänste i vilddjurernas diamanter i det höga gräset. En natt vars vågor steg och sjönk över och under havets yta. En röst som ropade mitt namn bland bergen. En ton som övergiven steg och sjönk över och under en stor ensam klockklang. Och vinden som sakta utplånade minnet av en fackla släckt i böljorna vid stranden av en frånvaro där havet aldrig slutade. Och min förtvivlan som med bortvänt ansikte tog avsked av någon vilkens namn jag glömt, eller glömskan som sjönk över havsstranden, vars döda snäckor stirrade som brustna blickar in i framtiden. Eklips. Då tiden var inne, tystnade fåglarna en efter en, och i tystnaden stannade människorna och lyfte huvudet, som om de väntade någon. Och mörkret föll i skuggan av solen. I solens skugga. Som ett ögonlock för ljuset. Och i mörkret blev stjärnornas ödestigra inflytande märkbart. Och mörkret föll i skuggan av solen. Eller skymningen. Av en värld utan horisont. Vars ödestigra inflytande förlamade naturen som tycktes lyssna efter någon osynlig närvaro. Och mörkret föll sakta i skuggan av solen och tystnaden öppnade de fem sinnena för stjärnornas ödestigra inflytande medan den förtätade skymningen sakta började regna ner i solens skugga som svarta snöflingor och förlamade naturen. Men mörkret som fåglarnas tystnad väntade snuddade bara vid jorden
med sin vinge för att försvinna i världsrymden, och i ljuset blev allting förvirring som förut. Dödstystnad från gult till svart. Människoansikten gled ut ur mörkret och samlades runt bordet, eller masker som dolde en hemlighet eller doldes av sin egen hemlighet. Lamporna lyste matt och teet doftade svagt, men ingen offrade ett ord åt tystnaden, och de blodlösa händerna låg stilla och modlösa bland kopparna och faten. Någon, blek och med en röd blomma i högra ögonhålan, flämtade oroligt i ett hörn av självförintelse vid fönstret medan skymningen föll ner på gatan. I en askkopp låg en stubintråd och glödde. Själv svalde jag, och svalde en mening vars meningslöshet tvingade mig att åter och åter dra upp den ur strupen som en lång, lång tråd med knutar. Imorgon ska atomen sprängas, död eller saliv. Imorgon ska atomen sprängas, död eller saliv. Mot triangeln. Jag har sjunkit från funktionen människa till funktionen golvmätare. Länge nog har mina trötta tankar vandrat runt i sina egna nötta fotspår framför gallret till den oändliga friheten. Ibland stiger ännu en kvällning av förtryckta önskningar upp ur mitt inre. Den sista verksamma kraterns bubblande ejakulationer i ett döende vulkaniskt landskap. Ibland sträcker jag ut handen för att tankspritt smeka nattens tunga, ludna vingar utanför min trånga lampas sken, eller stryker ut den övriga världen med handflatan för att ge mig själv en förevändning att vända ögonen inåt och likna min egen dödsmask. En gång, då kanske den ensliga klockan, mitt hjärta, som regelbundet perforerar tystnaden och tidlösheten, befriande slår 13 slag, skall orgelpunkten börja den långa glidflykten uppåt och sakta förvandlas till en tunn röst som allt högre och högre försvinner i oändlighetens fria skala. Då skall inga stjärnor finnas mer, och lampan länge sedan har svartnat. Sonatform, denaturerad prosa. Krossa bokstävlarna mellan tänderna, gäspa vokaler. Elden brinner i helvete. Kräkas och spotta, nu eller aldrig. Jag och svindel, du eller aldrig. Svindel nu eller aldrig. Vi börjar om. Krossa bokstävlarna, makadam, och tänderna gäspar vokaler. Svetten rinner i helvete. Jag dör i mina vindlingar, kräkas nu eller aldrig. Svindel, jag och du. Jag och han, hon, det. Vi börjar om. Jag och han, hon, det. Vi börjar om. Jag och han, hon, det. Vi börjar om. Jag och han, hon, det. Skrik och rop. Det går fort. Vilken rasande fart i luft och helvete. I mina vindlingar som vansinne till luftens svindel. Skrik och rop, han faller, han har fallit. Det var bra, det gick fort,
gick en rasande fart i luft och helvete i mina vindlingar. Kräkas nu eller aldrig svindel, jag och du. Jag och han, hon, det. Det börjar om. Jag och han, hon, det. Vi börjar om. Jag och han, hon, det. Vi börjar om. Jag och han, hon, det. Vi börjar om. Krossa bokstävlarna mellan tänderna. Gäspa vokaler. Elden brinner i helvete. Kräkas och spotta. Nu eller aldrig. Jag och svindel du eller aldrig. Svindel nu eller aldrig. Tre fågeldikter. Orimmad sonett. Då drömmen slocknat är det tid att vakna. Min själ är slut. Min stjärna inflammerad. Min röda vilja, sliten nog att sakna det anförtrodda ljuset jag förskingrat. Jag gräver aska under molnens bördor, i tankens ändlösa alléer, ensam, där mina fåglar störtar ner i jordens mörker och själen stelnat till sin egen marmorbild. Ensam i tankens ändlösa alléer, där ekot dröjer efter fjärran världar, i vilka spår jag gräver ner mig. Min ena hand, som döden balsamerat, vinkar ännu vit ur gravens svarta mylla. Farväl åt fåglarna, som vindarna befriat. Sömn och tomhet, jämna andedrag. Natten faller sakta utan vingar. Fåglarna slocknar i luften. Vingarna faller till marken. Tystnaden öppnar vinden och vingarna tystnar. Stenarna sluter sig. Blommorna slocknar sakta. Vinden tystnar i natten och stenarna slutar. Då drömmen glasklar öppnade ditt öga, såg du hur blommorna lutade sig mot stenarna. Expansion. Mitt jag inandas himlen i anemisk svindel och arktisk nakenhet med lungorna som vingar. Min hjärna exploderar och artärerna brister. Och fåglarna drunknar i luften som jag dricker. Låt blodet spruta ut och färga molnen röda. Tills molnen börjar sjunga i rymdernas tystnad. Tills i en avlägsen denotation av färger. Solen förlorar medvetandet. Och gula trumpetstötar blänker mot kopparhorisonten. Där solen som sjunker glöder av min vilja. Där mina händer ska strö skuggor över jorden. Vars natt som nalkas är mitt ögonlock. Vars stjärnor flyger ut under min panna. Brustna ögon. Trötta dikter utan vingar. Från morgon till kväll. Den nyfödda modern vankade av och an mellan trädet och snöflingan. I köket låg fadern på knä och sjöng. Det är svårt att bedja utan öron, medan lyckan kommer, lyckan går. Känd melodi på pilsnerflaskor, råttor i skafferiet. Pengar till hyran. Ostkanten tuggar dregel. Söndagsklockan tickar vardagstid. Och på trasmattan vid sängen trampar slitna skor varandra på tårna. Huvudsaken är att aldrig vara född
eller dö. Snart pilsner och helvete. Nu är ostkanten slut och missnöjet fräter hål i skosulorna medan lyckan kommer och går. Trötta steg på väg från krog eller missionshus. Trötta steg på väg från krog eller missionshus. Klimakterium. Modern har inga fåglar mer till bröd eller vin. Den döde faderns grav gapar tom i jordens skam. Och sonen sitter i helvete för fadermord. Fanfar. Skär upp magen och tänk inte på morgondagen. Skär upp magen. Det är din egen invärtes sorglighet som går åt helvete. Låt altaret bli vattenklosett. Låt pekfingret mjukna. Allting att glömma och ingenting att minnas i drömmen. Mellan detta liv och nästa. Skär upp magen. Idag är vi glada som sjungande ljus och klingande glas. Skär upp magen och prisa Gud för 30 dagar kvar i detta helvete. Skär upp magen. Skär upp magen och tänk inte på morgondagen. Katakombmålning. De dödas insegel brutet och deras kärlek dechiffrerad i kryptogamernas kryptogram. Vara varandras likar. Värma varandras lik under kyskhetens vackra kurva i evighetens vita marmor. Gravstenen vars tryckande kyla dröjer kvar över drömmen som lukten över kvarlevorna eller en viskning. Ruttna länge tillsammans, försvara varandras lik för fukt och frihet, vara två i saligheten. Ligga stilla, vara tåliga och stilla. Slicka varandras lik med kyssar sakta som maskarna kryper i gömstället. Ruttna länge tillsammans i fjolårets lövhögar. Ruttna in i varandra utanför tiden. Ruttna länge tillsammans. Kom snart till oss. Den medvetslöse. Meningslöst orakel. Midnatt trevar sakta omkring i sin egen sömn. Sakta, sakta. Som en dröm strax efter midnatt skall självmordet fortsätta i stora spegelsalongen eller i kolgruvan som färgar fingrarna svart. Bara nässlorna inte tar eld och brinner upp i armhålan. Midnatt trevar sakta med pekfingret i drömmarnas fickor eller skräckpolypens mun och kolgruvan förvandlas sakta till en blodig massa i vilken atomstjärnorna spinner sina trådar medan flygsanden och gräshopporna översvämmar och begraver mig. Jag kvävs. De glittrande insekterna myllrar ut och in genom mun och näsa. Rödmyrorna fräter sönder ögonen. Det är sent på jorden. Den röda kulan rullar redan över kanten till avgrunden. Där avhuggna händer ännu klamrar sig fast. Det är sent på jorden. Och den röda trappan. Trappan vacklar redan ner till stranden som är öde framför det tunga, mattbelagda havet som är ödets vestibul framför horisonten och den sjuka solnedgången därför att marmorvågornas blå ådror snart ska stelna i evigheten vars fåglar vinden redan hänger upp i trädens förvridna grenar som nödrop
Jag vill inte dö. Jag vill inte dö. Och kan inte leva. Det är sent på jorden. Översvämning i storslaget landskap. Febern stiger sakta bland ruinerna och den stora ensliga gravstenen speglar sig stilla i det blanka blodet. Antipoderna börjar redan framträda som svarta stjärnor på vit himmel då det dagas. Febern stiger sakta och blodröd över templets vita höfter. På altaret ligger trollkarens händer avskurna vid handleden. Desto handlösare skall han störta ner i avgrundens djup. Vit som synden sipprar en blodsdroppe fram under pekfingersnagen och kopparormen slingrar sig redan om marmorgudinnans hals i nischen. Jag vet inte längre vad jag gör, men dörren öppnas. Blodet pulserar i marmorblockens ådror och mitt hjärta försvinner i stenväggen. Jag vet inte längre vad jag gör. Det svartnar för ögonen och näsan som hon biter ihjäl för att försegla mina läppar med ett svindlande leende eller en eld som brinner i allas ansikten. Blodet sprutar stötvis in i marmorådrorna. Ögonen öppnas plötsligt och slocknar. Och klockans jämna slag tränger in i tystnaden och delar den i lika delar. Febern börjar sakta sjunka bland ruinerna och den stora ensliga gravstenen som redan lutar mot sitt fall speglar sig stilla i det blanka blodet. Antipoderna försvinner redan som svarta stjärnor på vit himmel i skymningen. Febern sjunker sakta och vrakspillror sticker upp över ytan. Kosmisk sömngångare. Träderna klär av sig stjärnorna börjar falla. Kölden gulnar löverna som skräpar vid solnedgångens stora horisont. De vissna löverna faller sakta ner över brustna ögon som för alltid stirrar in i himlens undergång. De vissna löverna lägger sig mjukt över det blinda barnets ögon och över händerna som trevar i sömnen och letar snäckor mellan strandens stenar. Och i solnedgångens blodskam lever ännu minnet av den tid då jag själv var blind som ett barn och mina drömmar var ett barns drömmar. Nu är det sent på jorden och ödet sluter redan mina ögon, men drömmarna förvandlar mig återigen till ett barn som letar snäckor med ljus och lykta i skymningen som faller över strändernas ödsliga barnkammare och lyssnar till de vackra böljorna som brister i gråt mot strändernas blinda stenar. Världen är öde och tom framför havet och skymningen kastar en slöja över min slitna förtvivlan och havet är fjärran framför mina fötter. Djupt där nere sover fiskarna lugnt hos sina snäckor. Hjälp mig att söka för kärlekens skull och tårarna som förvandlats till pärlor djupt ner i havet. Stjärnorna faller redan, förundrade som frågor ur en annan värld. Och höstvinden svarar med orakelspråk i trädens grenar. Fjärran som havet och stjärnorna. Fjärran som en orörlig tanke i stenarnas grå huvuden som sedan urminnes tider blinda begrundar det osynliga. Hjälp mig att söka min egen snäcka som jag älskar blind som ett barn för hoppet om livets pärla.
Hjälp mig att söka innan allt är slut. Min sista andedräkt försvinner redan som imma bland tång och sjöstjärnor, och mitt ansikte blir allt otydligare som i en dimma och försvinner sakta som en fuktig profil i sanden. En fågel tystnar och en halvsluten blomma viskar ord från en ödemark i mitt öra som varken ser eller hör. Jag faller och faller i oändligheten, fjärran som havet och stjärnorna. Hjälp mig att söka. Hjälp mig att söka för kärlekens skull och tårarna som förvandlats till pärlor i det eviga havet. Min längtan driver undan molnerna från horisontens tempel, fjärran som höstvinden eller mitt sista andedrag som försvinner bland stjärnorna, fjärran som stjärnorna i havet. Och de vackra böljorna som allesammans är vandrarnas systrar sköljer bort mina fotspår i sanden och brister i gråt mot strandens blida stenar. Hjälp mig att söka min egen snäcka som försvunnit oändlighetens hav och det stora obestämda som jag älskar, blind som ett barn, för hoppet om livets pärla. Ensam, ensam som en pelare på slätten och blind som ett barn vars ensamhet den oändliga modern sakta sjunger till sömns. Trött och meningslös som ett svar utan fråga eller en fråga utan svar. Träderna klär av sig stjärnorna, börjar falla. Det är sent på jorden. Apoteos. Ge mig gift att dö eller drömmar att leva. Askesen ska sluta snart i månens portar som solen redan välsignat. Och fast den oförmälda med verkligheten ska den dödes drömmar sluta beklaga sitt öde. Fader åt din himmel överlämnar jag mitt öga som en blå droppe i havet. Den svarta världen böjer sig inte mer för palmer och psalmsång. Men tusenåriga vindar kammar trädernas utslagna hår. Källorna släcker den osynlige vandrarens törst. Fyra väderstreck står tomma omkring båren och änglarnas muslin förvandlas genom ett trollslag till intet. Appendix 1962. 1. Skärvor av en diktsamling 1927 till 28. 1. De avlövade träden sträckte sina kala svarta armar mot himlens tröstlösa grå, och i regnet som sakta föll sedan morgonen tystnade vindarna och dog bort. Ur djupet av mig själv betraktade jag, förenklad och förverkligad, de tusen slöjorna som en gång dolde gudens ansikte och den dimhöljda, overkliga naturen som en gång var mitt jag. Och den färglösa, fulländad, entoniga musiken i mitt hjärta. Mot aftonen bröt solen fram genom de blå, grå molnen och kastade sina sneda strålar mellan fuktiga, glänsande trädstammar. Regndropparna i det späda, smaragdgröna gräset gnistrade. 2. Då dagen var slut och tystnaden vilade över världen kom du till mig gående genom skymningen. O du
som släcker mitt hjärtas lågor, som stillar dess febertörst och botar dess obotliga sjukdom. I längtan formar sig strandens otaliga sandkorn till vågor under det omätliga havets böljslag. 3. Sakta, rytmiskt böljande, flyter molnslöjorna förbi fullmånens skimrande ansikte. Då och då skymtar den fram och kastar en gulvit darrande reflex över dyningarnas svartglänsande ryggar som glider fram och krossas vid de mörka klippornas fot. 4. Ett stjärnfall gnistrar på himlen. Var det inte i mitt hjärta som den stjärnan föll ner? Tonerna böljar i mitt inre. Skumpärlor som själens bränningar i vansinnig yra kastar mot höjden. Och solstrålarna dansar en rusig dans på de skimrande pärlorna. O, du! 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 Mitt hjärta är fullt till bredden. Jag vacklar berusad från vägkant till vägkant. 5. Oändligheten finns emedan den fattas oss. 6. Bortom de väldiga, orörliga träden brusade forsen entonigt. Från mitt öppna fönster betraktade jag molnens överjordiska pärlgrå skönhet och den vita aftonhimlen. Jag är icke mera jag. Gudens meningslöshet är i mig. Tiden står stilla. Rummet finns inte längre. Min tankes tanke svävar bort genom färglösa rymder, speglande allt. Stilla! Jag svävar över havet, det eviga vars omätliga ytor försvinner i fjärran töcken. Okroppslig, genomskinlig, svävar min bild över havet, lätt framåtlutad som galjonsbilden till ett osynligt skepp. Med oändlig hastighet färdas jag mot det evigt orörliga, ty jag rör mig inte. 7. En kall, regnig afton satt jag inkrupen i ett hörn av mig själv och betraktade, orörlig och stirrande, säljens långa smidiga grenar som sakta vajade för vinden. 8. Jag känner cellen, urdjuret inom mig. Efter miljoner och åter miljoner år har jag återfunnit mig själv i en människa. 9. En klocka ringer i fjärran, entonigt och stilla, och plötsligt sticker en tågvissla sin fina nål genom tystnaden. Över de grå hustaken välver sig den mulna himlen och kvällsluften fläktar in genom fönstret. Det susar svagt i trädens kronor och några gula löv faller sakta till marken. I rökhorisonten bryter sig solens dystert röda strålar en sista gång genom molnen. Det mörknar mer och mer. Jag tänker på allt som är långt borta. Klockan som ringer i fjärran, entonigt och stilla, kallar mig till en gudstjänst. Jag vet inte när och inte var. Det förefaller mig som om jag förlorat något jag inte kan vara utan. Men jag vet inte vad det är. En stilla, vanmäktig smärta sjuder upp inom mig och genomtränger mig. Men jag vet inte varför. Jag stänger fönstret. Jag håller händerna för öronen. Men obeveklig
ljuder den milda klockklangen ur mitt inre. 10. Det är stjärnklart ikväll. Luften är klar och kall. Från månen flyter ett blekblått skimmer ner över alla ting. 11. Skymningen sjönk sakta ner över snöfälten och en nyckfullt vemodig melodi höjde sig och sänkte sig och under en stor ensam klockklang. Utanför mig var allting tyst. Så tyst att himlen skulle ha rämnat om jag hade ropat och bitarna skulle ha dansat fram över insjöns is. 12. Som en svan av ljus började solen sjunka bland de långa gyllene molnen ovanför horisonten. Och då den långsamt slocknade i havet förvandlades världen till en glödande rubin. De avlägsna bergen skälvde i den röda luften och i den djupa tystnaden tyckte vi oss höra en oändlig musik som hastigt avlägsnade sig allt eftersom färgerna bleknade. 13. Nattvinden viskar i träd över vilka höstmånen lyser. Och ur det oändliga fjärran kom denna musik till mig. Den gengöd från stjärna till stjärna och återklangen nådde mig svagt som en doft av blommor. Nattvinden viskade i träd över vilka höstmånen lyste. 14. Då jag vaknade denna regndoftande morgon och betraktar den blå himlen och de skimrande vattendropparna i gräset får jag en obestämd känsla av tingens skönhet och harmoni. 15. Från den grå morgonhimlen silade ett fint regn. Träden stod alldeles stilla, men buskarnas blad och blommorna som slutit sina kalkar darrade sakta under regnet. Det prasslade i gräset och när och fjärran göd ett stilla melodiskt brus. 16. Regn i gryningen. Världen vaknar knappast. 2. 1932. Vad finns medan det fattas oss? Oändligheten. Vad är oändligheten? Ett ord för något som förutsattes existera medan det fattas oss. Vad är alltså oändligheten? Allt efter önskan. Om sömnen är dödens broder, då är de strålande stjärnorna oändlighetens systrar. Om jag betraktar den stilla kosmiska skönheten, då njuter jag av oändlighetens liknelse redan i livet. Så som insjöarnas svarta ytor speglar den sig vidgade himlen, så speglar vattenytan min själ i den okända brunnen, de höga och slutna stjärnornas ljus. Om en av dem flyttades endast en millimeter ur sitt läge, då skulle den och alla de övriga falla till marken. Så fulländade är himlens proportioner. Hur stor måste inte då den harmoni vara som vi saknar? Hur stor måste inte då den harmoni vara som fattas oss? Vad är fattas oss? Något på vilket vi, psyke eller psyke, lider brist, alltså saknar. Vad är brist? Kan man på grund av saknadens karaktär
erhålla kunskap om det saknade. Där i ligger frågan. Ibland, ibland inte. Är jag hungrig? Är det hjälpt med mat? Är jag ledsen? Hjälper det om orsaken är så enkel att den kan undanskaffas? Är jag mera allmänt ledsen? Hjälper det inte? Men är till hjälp om jag får tala med en människa? Är min saknad en följd av sjukdom? Eller omvänt, blir saken allt svårbestämdare? Ända därhän att jag frågar en spåman. Är min saknad sådan att jag kallar den en saknad efter oändligheten? Innebär detta att jag bestämt mig för att denna saknad är omöjlig att definiera, skall vara otillgänglig för definitioner? Söker jag ändå definiera föremålet för den, drar jag åter tillbaka den i en förberedande sfär? Äger människan en odefinierbar saknad? Ja, i sitt känsloliv, som är ett verb, något produktivt, med förnuft som böjningsschema, något fungerande, icke-produktivt. Hur stor måste inte då den harmoni vara som vi saknar? Hur stor måste inte den harmoni vara som fattas oss? Liksom i en orkester vars instrument blänker i rampljuset, en violinist plötsligt reser sig upp och spelar ursinnigt utan något sammanhang med det hela. Vid foten av en stor basunspelare så sjuder inom mig en stor förtvivlan. Och liksom en emigrant som stiger ur tåget vid havsstranden där jorden slutar, med blicken söker barkassen som ska föra honom ut till oceanångaren vars otaliga ljus speglar sig i havet, så söker min blick din stjärna. Du är världssolen, världens medelpunkt, runt vilken allt kretsar. Du är överallt, men du är vansinne överallt utom i dig själv. Men du har givit mig en obetvinglig längtan att bli förnuftig och en känsla av att jag befinner mig i ett dårhus som skulle vara oförklarlig om du inte funnes. Du har skapat oss för dig och vårt hjärta är oroligt i oss till dess det vilar i dig. Du är varken kall eller varm, varken oändligt stor eller oändligt liten. Du varken är eller icke är. Du är inte meningslös och inte meningsfull. Du är varken eller. Sju ögon, en flod av stjärnor. Alla är vansinniga. Allt är vansinne mellan intet och allt. Jag är färglös. Varken uppfostran eller vanor har försett mig med adjektiv. Alla stilar och alla konstarter är tillgängliga för mig. Ty jag är fröet, medelpunkten, från vilken alla radier utgår. Jag ser på andra, på världen utifrån. Ty världens medelpunkt är utanför världen. Jag är det högsta, det enda. Intet i den sinnliga världen kan förenas med mig i ett för sinnena uppfattbart förbund utan att bli vansinne. Jag är överallt. Och jag är vansinne överallt, utom i mig själv. Helvetets portar skäller. Vart fly? Vart flyga? Till intet. Till Indien. Att plocka sanningen, som är den tysta minuten i svärdsslaget.
minuten utan svärdsslag, i svärdsslaget, brakande runt omkring, böljande fram och åter. Sekunden då stridsvagnen står stilla, orörlig, och du håller i hjulets bronsring som i ett faktum mellan pilar som glömskepunkter sjunker in i himlen och dina ögon svämmar över och det plötsligt skymmer. Träd och stenar. Till vilken avgrund tvingar vilket öde mina viljelösa steg? Störtregnet linjerar den mjuka mörka himlen och blixtarna fotograferar kullarna på andra sidan dalen vars perspektiv tycks fly mot horisonten i panik. En gammal stad ligger ensam kvar på sluttningen. Skratsch! Forsen skummar fram under stenbron. På gator och torg syns inte en människa. Légende du vieux soupe-caca. Le vieux soupe-caca. Je suis venu le long du chemin. Tout le long du chemin aux pierres plates. Le chemin bordé de ses sols. D'un vert gris. D'un vert exquis. Och så vidare. Jag läser inte vidare denna dikt på franska utan hoppar till nästa. 1929. Zetterström borde tänka på att det är naturen som väljer för oss och att det är ett nuvarande tillståndet i världen. Våra indignationer, vår fruktan, vårt hat. Allt det där är famlande steg som naturen använder sig av och leder till målet som är hennes. Allt är så egendomligt på hösten, klockan 5 på morgonen. Jag är nykter och utvilad. Ljuset som glider genom fönstret är grått och vackert och milt som en smekning. Och duvornas kutter fyller bakgården med vackra ekon. Fast det inte är kärlekens årstid. Ute på gatan är människornas ansikten trötta och försvarslösa och ingen tänker på att göra mig illa med blicken. Jag är lugn därför att jag har hela naturen bakom mig. Den tar sig oskyldiga friheter mot staden som sover. I Humlegården springer skatorna omkring på gräsmattorna och ser spirituella ut. Plötsligen passerar en oerhörd flock kajor över husen på väg till kollegium i några kyrktorn. Eller kanske till Österlandet eller Egypten. De gör ett väsen som ett vattenfall av gamla tanter. Morgonrodnaden väcker knappast någon. I rymden vid källan där min tanke stannat och ögat vidgat sig vid molnens tröskel blickar jag in i kvällens perspektiv som bleknat med huvudet lutat mot marmorbänkens kyla. Jag har lagt mig på rygg i siffergräset vid kanten av källan, den alltid klara, vars strålar de blommande formlerna bryter som färglösa prismor i oändlighetens spektrum. Trestämmigt klingar ett teorem ur fjärran vars toner skymningen sakta förstummar. Drunknande i dimman, gryningens svindelfåglar, den glasklara drömmens punkter av glömska. Moln är ännu i pannan, men solen växlar i skiftande ögonblick stenarnas brus till azur.
Solen leker med molnparasollen. Vinden leker med havskrinolinen. Piren är kärlekshamnens klitoris. Från alla balkonger viftar vita behandskade händer med färgrikedomar. Ett vatten av siden ligger draperat mot udden. Himlen böljar över olivernas eviga ungdom. Varför skulle jag vända mig bort från en rikedom som kanske tillhör en annan tid? Ännu när dagen slocknar lyser det svagt under husens halvslutna ögonlock. Man tycker sig ana omätliga rikedomar av nakna kroppar, av dyrbara tyger som döljer dem likt de persiska miniatyrernas påfåglar, döljer själar och döljer tårar. Dessa drycker grönskar på små svarta torg inåt staden. Dessa steg försvinner tyst i natten längs vita murar. Dessa kyrkogårdar lyfter sig högt på alla kullar. Bristande över havet sticker avståndslösa stjärnor, ensliga själar i brand. Klassiskt mästerverk. Till Leda, när hon hade övat på min maskin. Berätt till döden, alltid var. Den kommer när du minst den väntar när. Så meningslöst som lampan lyser, klockan delar en tystnad eller två i lika delar. Fanny Tullen kallas ännu den slott. I dölen den spiller och spiller den där gott. Men stjärnorna slocknar i bleknande fönster och svagt mot vinterljuset syns gardinernas mönster. Eine Frau ist für eine Nacht, wenn sie schön ist auch für die nächste. Schlagetexter. Was man nicht kann meiden, muss man geduldig leiden. Schlagetexter. Snart börjar dagen. Snart börjar sopvagnar dundra tomtunnor där nere och skälpa romantiska orkestereffekter. Utan orkester. En spårvagn drar. Snart börjar dagen. Mot fönstrets vinterljus höftlinjer fina. Olivbrun hud med svarta skuggor mot ett ännu icke vita. Av brist på sömn overkligt rimfrostgrå. Lik lakans vita. Höftlinjer fina och sammetsögon. Jag hatar solen som ska börja skina. Jag dväljs. Jag skiljs i detta ensamhetens helvete med mina fosfordrömmar. Jag kväljs. Snart börjar dagen. Och detta mötet var emellan ensamheten och behagen. Ett brottstycke därav är kvar. Jag såg dina fotspår i dammet. Jag rullade mina kinder i stoftet efter dig. Jag tryckte mitt bröst mot sanden där du gått. Två kupor som märke. Vem förföljer mig i natten? Vad heter du? Skräcken, den dödande kyssen, det är ett otroliga. Jag har svett mig på solen. Jag har gamar. Framåt genom natten, framåt, även om lämmar längs vägen blir liggande strödda kvar. Ur självmordsboken. Var stilla, inga hårda ord mer, där är inte mycket kvar av mig. Gråt inte över mig, här finns inte längre någon eld att släcka. Se inte på mig, jag är fallfärdig. När som helst störtar jag ihop. Jag vill inte att du ska se mig störta ihop.
Jag har inte längre någon känsla av mitt jag, min tyngd. Jag förlorar fotfästet, jag svävar ut. Jordens gravitation och himlens upphäver varandra här. Jag har inte längre någon känsla av vad som är jag och vad som inte är jag. Jag ser omkring mig. Är det där jag eller det där? Gråt inte för min skull. Här finns inte längre någon eld att släcka. Jag upprepar mig, men detta som jag långsamt skriver är allt jag har. Kan jag rå för det hela? Jag är ju bara en sten som någon kastat, en träbit som någon täljt till. Jag skyller ifrån mig. Skulden är antingen inte någons eller min, eller inte någons. Detta skriver jag sakta och med eftertanke. Det är allt jag har, men inte bättre för det. Men vad bryr jag mig om det? Jag älskar dig. Du är min vackra hägring. Jag kommer ihåg den tiden då du var min vackra hägring. Du är vacker. Jag ville flyga med dig, så som man flyger. Ja, så som man flyger bort. Men vi var sjuka båda och det är snart slut. Vad tjänar då det hela till? Jag älskar dig. Snart störtar jag ihop. Kan jag hjälpa det? Jag håller på att bli osynlig. Jag vinkar till dig. Du ser bara min hand. Dörren går upp. Det är sent på natten. Ljuset slocknar. Jag har givit bort allt vad jag hade. Jag har inte behållit något att leva med. Det är därför jag blir mer och mer osynlig. Men jag skall inte dö. Återstår en dörr. Vad ska jag annat göra än gå ut ur ett rum av mig själv? Jag dör inte. Jag försvinner bara. Kanske min oro. Vaknar jag åter till visshet och tvivel. Då ska jag komma tillbaka och leta efter dig. Porträtt av författaren som ung. Ett medelstort rum med vita väggar och öppet fönster. En fotogenlampa med vit kupa på ett enkelt omålat bord. En ung man som läser. Två bruna pipor i en askkopp av grön fajans i form av ett vinblad, länge sedan sönderslagen. Några vindfläktar genom fönstret och obestämda ljud. Röster som vinden för hit från några kilometer bort. Ett tåg som tjuter. Vindens obestämda susning i träden som börjar och tystnar. Börjar, ökar, ökar och tystnar. En lång stunds tystnad. Vinden börjar och ökar. Ett nytt ljud i tystnaden. Några enstaka regndroppar som trummar på trädens löv. Ett obestämt brus långt borta av regnet som nalkas och ökar. Lampan lyser i sin vita kupa. Den vita boken ligger på det omålade bordet. Ett par motsträviga blad i dess mitt försöker resa på sig. Han har slutat läsa. Vad tänker han på? Hans ögon är förlorade i mörkret utanför, där regnet ökar och trummar mot löven. Vackert och milt mot jorden. Atmosfärisk musik. Han stöder sin vänstra armbåge mot bordet. Och pekfingret ligger på underläppen med huvudet något på sned för att bättre höra ljuden i regnet. Det kollektiva bruset av alla träden som blandar sig med det dova bullret mot jorden och i relief regndropparnas melodiska slag mot stenhällen strax utanför där det finns några små vattensamlingar som sjunger. Och så takrännan. Regnet ökar och avtar. Och börjar igen och ökar och avtar. I
I pauserna fortsätter bara takrännan. En hund skäller så långt bort att hans skall, eller hennes om det är en tik, bara är ett svagt eko av sig självt i luften. Det var det. Röka en pipa innan vi lägger oss. Drömma en smula med en pipa god tobak i munnen. Eller rättare sagt, det är röken man tar i munnen, inte pipan. Man blir trött i huvudet och ögonen av att läsa för mycket. Det är skönt att lättjefullt och anspråkslöst låta tingen omkring sig påminna en om sina avlägsna systrar, avlägsna i tid och rum. Låta tankarna flyga ut ur kupan och sköta sig själva. Komma tillbaka med honung eller tomhänta. Tomhänt, vilket vackert ord. Saliga är och det tomhänta. Blommor, bin, regndroppar. Vad är det Apollinär säger? La pluie, si tendre et si douce. La pluie, si tendre et si douce. Det är oöversättligt. Écoutez tomber le lion qui te retient et haut et en bas. Det regnar kvinnoröster som om de vore döda även i minnet. Ici, la musique militaire joue quelque chose. Et chacun se souvient d'une jouée rose. Parce que même les cerfs entraînants ont quelque chose de déchirant à la guerre. Écoutez s'il pleut, écoutez s'il pleut. Musikaliska impressionismer. Till Evert, baltisk adelsman vid Medelhavet. Koltramp i Nordsjön. Tom, rullande, stampande, skallrande. Sedd långt ifrån i en fjord i Norge. In under bergen. Liten kustångare med hög svart skorsten. Jag vet att den lilla däckssalongens fönster har röda bollfransgardiner. Kabotörer i Medelhavet sedda långt ifrån. Där ute där kursen går, sedda långt inifrån bukten, från stranden av rullande kiselsten. Ljudet av våg efter våg som rullar och suger stenarna med sig upp och ner. I en strandgrotta på Salernohalvön målade eller kritade kvinnonamn eller data. Tillgänglig endast från sjön. Golv av kantig oslipad rassten. En hård bädd. Men även de målade namnen plånas ut av nya stormar och ras. Nya namn kommer till. Sen urminnes tid har det varit så. Tång, i synnerhet dess lukt. Kaik, eller tartan, med arabrig under tunga moln, men med solstrimmor likt en ridå vars glans blänker igenom vågtopparna. Vrak, sprucket och med rebenen fläkta i marvatten, sett nära mold eller molde i Norge. Natt och dyning mot en strand av svart lavagrus. Den osynliga horisonten markerad av en krets blossfiskare. Lanternor här och där. Ljus av olika styrka och närhet som för ögat tycks höra samman i stjärnbilder. En astronomi som snabbt förändras. Blankt svart hav. Ur bråddjupen uppdykande liksom visioner,
plötsliga och skrämmande, konturer klädda med brun tång, klippblock skenbart utan jämvikt, när som helst störtande, med basen förlorad i avgrunden. Ljudet av våg efter våg mot en strand av rullande kiselsten. En orolig dag med vackra moln och deras skuggeffekter över upprört hav. Men själva horisonten är en smal, intensivt glänsande rand. Så mycket smalare och mera lysande som man inte kan se, bara ana. Rörelsen i denna gnistrande linje. Korkar, spillror, burkar och halvfyllda flaskor i en bank av skräp som lyfts och sänks av dyning i en trög ballett där det någon gång hörs en anlupen klang eller ett rostigt ljud av plåt. Matroser drickande rom i en källare upplyst av några gula lutande dankar. Dova dunkar av trämuggar mot bord. Gapskratt 1600-tal. Fregatt i Söderhavet för ankar. Några korallrev, låga och fattiga, höjer sig knappt över vattenbrynet. Den stränga riggen jämförd med de individualistiskt lutande palmerna som tycks vuxna nästan direkt ur havet. Merion, pärlfiskare. Råoljemotorn i seklets ungdom, dess djupa, liksom ihåliga dunk i ekorummet av en fjord. Man spanar länge innan man upptäcker det mörka, framglidande skrovet av fiskejakten under klippväggen. Tång, i synnerhet dess doft. Och här slutar den här delen. Sen kommer en del som heter En natt vid horisonten, och den läser jag inte. Slut.